Nej men hej! Hoppas ni är det bra där ute i stugorna. Och att ni visar till det lite extra nu i juletid. Ni har säkert hört att årets julklapp är sällskapsspelet. Så nu tänkte vi rimma lite på några stycken. Och så kan ju ni gissa vilka det är. Facit kommer i slutet av avsnittet. Stay tuned! Här kan du lera och trä införskaffa, utan det kommer inget att klaffa. Dina förhandlingsförmågor måste också vara på topp, annars säger dina motspelare stopp. Slå de fem och hoppas på tur. Är de inte lika, kanske du blir sur. Får du några som inte passar någonstans, ja då kan du sätta dem på chans. Vem vill inte bli miljonär? Möjligheten finns i alla fall här. Det gäller dock att köpa och sälja rätt, vilket inte alltid är lätt. De orden ni här bör använda är de lite mindre kända. Säg det på ett konstigt sätt så blir det ännu mer rätt. När spelet för första gången byter håll, då är det ingen längre som har koll. Då gäller det bara att hamna på ett. Och också att komma ihåg att skrika det rätt. Från oss alla till er alla en riktigt god jul.